Zacke testar! Hej, jag som är Zacke. Zacke. Zacke, idag ska vi prova saker. Häng med! Hej, det är jag som är Zacke. Zacke. Idag ska vi prova... Sossi. Socia. Sass. Socialisering. Socialisering. Hej. Alltså jag förstår inte det här. Socialisering får 8. Alltså. Hej, det är jag som är Zacke. Zacke. Och idag ska vi prova boll. Kul. Så, som du ser så har vi kastat iväg bollen och efter det så är det viktigt att du ser till att få de här bollarna, dina bollar, så nära den bollen som möjligt. Vi tävlar mot varandra nu och ja, vår bästa man vinner. Tror du du förstår? Ja. Ja. Men du ska inte... Vad håller du... Allting sitter i höften. Höftrörelse ska vara med. Är du med? 1, 2 och... Ja. Nej, det är inte du ska, det är bollen som ska iväg. Och så släpper du bollen. Tack. Ja, bra. Rätt, du sätter igång. Vad gör du? Nej, här. Nej. Där. Här borta. Bättre. Ser du? Så ska den ligga. Boll får 8 av 5 pensionärer. Zacke här. Zacke. Idag ska vi testa poesi. Idag har vi med oss Rahidi. Ja. Poesi, Zacke. I livets ord. Det är det som sätter orden på din verklighet som du känner. Testa. Exempel. Min kärlek till dig är precis som Siljan, djup och tillräcklig. Pröva du. Jordnära fiskar finns inte överallt. Oh. Nu är det ju så att du ska ha någon mer djupare mening. Djupare mening, det här funkar inte. Djuphavsfiskar är inte jordnära. Okej, Zacke. Du måste tänka liksom... Mer abstrakt. Känslor, vad du känner. Ja. Inuti. Ja. Släpp ut det lejonet som du har inom dig. Ja, jag har inom mig. Ja, kan du visa då vad det är du har inom dig? Som en allmän fisk. Vandrar jag framåt. Fortsätter framåt, långt bort, hela vägen till, var är du ifrån? Poesi får hela 14 fiskar alltså. Nej.
Jag har 14. Hej. Det är jag som är Sagge. Sacke. Och idag ska vi på gangsterlivet. Häng med. You are now about to witness the strength of street knowledge. Med oss idag har vi T-Bab och R-Swaggy. Voila, bror. Voila. What's up? Ganya. Yes. Är jag som har swag här, eller? Straight out, straight out of here, säger jag. Okej. Och kom ihåg, vänner, ta ingen tvärkett skit Ganja. Hej, det är jag som är Sagge. Sagge. Och idag ska vi testa Paradise Lägergård. Hej! Vad fan är du här? Fan är du där? Ja, tomte. Alltså, kringen är typ för fula. Men vad fan är snubben bakom han då? Vad då? Men vad fan? Ut! Dra! Paradise Lägergård får 7 av 5. Alltså, kom in. Hej, det är jag som är Sagge. Ja! Idag ska vi prova fotboll. Fotboll får 7 av 5 testosteron. Hej, det är jag som är Sagge. Sacke. Idag ska vi prova att gosa. Försök att ta ett djupt andetag. Jag tänker lära dig lite vad gos innebär. Jag skulle av, jag känner lite svettig och nervös. Men slappna av, det är en del av att gosa. Titta mig i ögonen och försök se något fint. En komplimang. Det är mer fråga. Okej, jag kan visa ett exempel. Man måste liksom slappna av. Hej. Så det blir bra. Gosa får alltså en av 140 gosmaffia. Jag är allergisk. Wow. Jag som är Sagge. Sacke. Och idag ska vi prova testa smör, kasta smörgåsmacka utan smör. Kul. Det viktiga när man kastar smörgås är att man väljer en bra sten först. Det här är en sten som jag... En smörgås som jag tror känns lite som min personlighet. Därför valde jag den. Liten. Men samtidigt hård. Nu kör vi. Oh my god! Oh! Janne! Janne!
Kastning med smörgås för 8 materia av 5. Hej! Idag ska vi prova trampolinera. Med idag. Hoppas det här hittar dig. Vad? Alltså. Ja. Det som du har inom dig! Ja. Hej, det är jag som är Sagge. Kastar dig hårt i huvudet så fan. Hej, det är jag som är Sagge. Nej. Hej, det är jag som är Sagge. Hej, det är jag som är Sagge. Ja. Hur går det då? Ja. Nej. Det är klart. Det är så att du är så fruktansvärt. Vet du hur man gosar? Älskling, ta ett djupt andetag. Om du kollar på mig i ögonen så säger du vad fint om mig. Ja, Erik. Du har schyssta lakar. Kolla mig i ögonen och så säger du vad fint till mig. Komplimang. Är du förnöjd?